Dags att packa upp! Jorge, till och med Kipling har vikt kläderna. Kontrollfreak! Hej hörni! Oh, vi får en ny grizzly. Han heter Griff och kommunen har skickat hit honom som en del av naturrehabiliteringsprogrammet. Åh, oh, så han är en ungdomlig skogsvaktare? Nej, en ungdomsbrottsling. Va? Säger du att vår nya stugkompis är en missdådare? Nej, kanske. Jag vet inte vad det betyder. Alltså, jag satt inne en gång. Det var på en väldigt obekväm stol i hörnet. Längsta 5 minuterna i mitt liv. Och jag vet inte om jag vill bo med en förhärdad kriminell. Ravi, lugna dig. Griff är bara 12 år gammal. Hur illa kan det vara? Läget, sällkompisar. Hörru, jag fixar det. Du tappar nyckeln när du muddrar mig i din gröngörling. Varsågod. Och här är plånkan. Du måste byta körkortsfotot. Usch. Jag antar att du är Griff. Japp, och jag är redo för visiteringen. Men var försiktig, jag är kittlig. Vi gör inga visiteringar på sommarkollot. Jo, Gladys gjorde det. Och nu kommer pizzakillen aldrig tillbaka. Vi fick pizza på anstalten. Och när den kallna använde vi den som kniv. Det var jag kallar innovativt. Tiffany, vad hänt? Dö! 9 månader hemma med sin mamma. Vi borde ha gömt henne i skogen som hon bad om. Åh, oh, nej. Nu måste jag lära upp henne helt och hållet från början igen. Tiffany, hemläxa. Dåligt. Bara slappa. Bra. Det är inte min mamma. Det är värre. Jag går inte in dit. Åh, det är säkert bara ett sött litet skogsdjur. Det fixar jag. Hej, stugkompisar. Vi kommer behöva ett större nät. Och några silverkulor. Hazel, vad gör du i vår stuga? Jag trodde de hade avlusat den. Det är min stuga nu. Eftersom jag är ledarnas ledare så gläds att jag kunde flytta in i murmeldjursstugan. Så Lou, du är nu ledare över vässelstugan. Va? Nej. Varför? Jag tänker inte lämna mina murmelungar. Men Hazel, du älskar ju vässelstugan. Du har alltid varit en vässla. När du föddes sa doktorn grattis, det blev en vässla. Men inte längre, för de nya vässelungarna är knäppa. Och det ska hon säga. Så, de är ditt problem nu, Lou. Vi ses. Och ta din kuckelikuveckaklocka med dig. Ja! Griff, ännu ett frivar. Brännboll är mycket enklare när man slipper fotbojor. Okej. Vi har äntligen en riktig idrottare i grizzlystugan. Jag idrottar. Du tvingar mig bära dig hit. Jag sparar mig bara för matchen. Boom, ett frivarv till. Och fick 3 nya klockor. Bra gjort, Griff. När jag sa att du skulle stjäla mina poäng, inte klockor. Hörru, du måste se tillbaka dem. Men skynda dig, för du spelar för Jorge. Han är skadad. Det är jag väl inte? Jo, det är du. Hörru, kom tillbaks. Kolla hur kul. Äntligen får jag jaga andra. Sen, jag har allvarlig ångest. Usch, gå till sjukstugan. Jag låter Griff spela för dig. Nej, jag menar att jag fruktar att Griff kanske inte är det bästa tillskottet i grizzlystugan. Alltså, jag vet att Griff kan vara lite stött i kanterna, men det är inte hans fel. Han har flyttat in och ut mellan fosterhem, snurrat runt i systemet. Han har haft ett tufft liv. Men jag då? Har ni redan glömt min traumatiska skamvrå-erfarenhet? Stolen stod precis bredvid kattlådan! Se Bunk på Disney Channel.